Hej och välkommen till modul 8 som handlar om hantering av endata. Väldigt likt det med att skicka data, men nu pratar vi om att validera information som kommer från klienten till servern. Vi ska visa på hur man kan tänka och hur man kan göra. Och den här föreläsningen motsvarar kapitel 3 i boken Innocent Code. Endata, de flesta webbplatser självfallet tillåter att man matar en information och skickar det till webbservern. Det är det vi har gjort i webbprogrammeringskursen till exempel, att man kan lägga information i ett formulär i en HTML-sida och sen skicka det till en serverscript på något sätt och göra någonting med den informationen på servern. Och det är det som webben är uppbyggd på. Men att tillåta att vem som helst kan skicka data till vår server innebär stora säkerhetsrisker. Och problemet bygger på att vår formulär, vår HTML-kod, ligger på klienten. Och om man är lite elak och vill busa lite och ställa till det lite, så kan man på klienten ta formuläret och skicka data till servern som vi inte har tänkt oss, om vi inte är väldigt noggranna som programmerare. Och det är det som vi behöver, att eftersom vi kan aldrig lita på klienten och datan som kommer därifrån, så måste vi ha kontroller av något slag. Det finns ett antal buggar som gäller vid hantering av endata. Och dessa hjälper en hackare, en attackerare, att ta sig förbi våra säkerhetsspärrar, våra hinder på vägen. Och det som händer är att de får access, de får tillgång till viktiga delar på servern, filer, kod och så vidare. Och i slutändan så kan det möjliggöra att felaktig data matas in. Vad handlar det om här? Hantering av endata. Man måste tänka på de här punkterna. Vad handlar endata om? Vi måste validera en data, det vill säga att kolla att en data är valid, att det är den datan vi har tänkt oss. Och så måste vi hantera felaktig en data, det vill säga när användaren skickar någonting som inte är som vi har tänkt oss. Och sen autoriseringsproblem, att se att det kommer från rätt ställe. Att det är riktigt, den som, det är en klient som skickar oss data. Och sen även skydda en datan ligger på serversidan. Och exemplet som jag kommer att visa, så är det rätt så enkelt. Först ska jag visa den som ligger på servern och hur en enkelt formulär som har en textruta är tänkt att använda. Och sen kan man visa att man kan själv ladda hem den, gör elaka ändringar och lätt komma förbi de spärrarna som finns. Och det som vi alltid får komma ihåg, att själva HTML-koden, att så fort vi har serverat en HTML-sida till klienten, så äger klienten den och de har kontroll över den. Eftersom de kan ändra i den, och de här stegen, jag kommer snart att göra dem, men vi kan titta på det. Prata om det i förväg. Men först sparar du lokalt en HTML-fil. Öppna filen i valfri textförskyddare. Skriv de ändringar du vill göra, ändra post till get, ändra namn på fält, mata in olika värden för value och så vidare. Och sen om action är relativt, det vill säga om det bara står lager i databas.php eller någonting i action, då får du själv mata in hela sökvägen. Så det kanske ska stå www.gp.se/nyheter/lagradata. Så du får följa in den biten så att den ska fungera. Och när du har sparat den lokalt ska du bara öppna din webbläsare som vanligt och tryck på submit. Då kan du skicka data hur du hade tänkt dig. Och det är just det. Då har vi som klient ändrat endatan så att det är inte någonting som servern har tänkt sig att få, om inte de som har programmerat har varit väldigt förutseende, som man ska vara. Titta på exempel 1 här. Här har jag en enkel, den ligger på Tor, fil, och den ska bara ta bokstäver. Så om vi skriver bokstäver så flyger den iväg. Jag skickar via post. Och sen om jag skriver siffror så markeras den rätt
och så skickas ingen iväg. Den stoppar mig. Och då är det en enkel JavaScript som ligger på klienten också som stoppar den. Och som jag kommer nämna sen att det är aldrig säkert på klienten. Men man kan lätt tycka att detta duger. Men om vi gör som jag föreslog där, om vi tar file, save pages, kallar den för hacka in data HTML och så spår jag på desktopen bara. Det blir bra. Ja. Så lättar vi upp den. Öppnar jag den. Jajamän. Ta bort. Nu har jag fått den här filen. Det är klart jag får JavaScripten. Jag får formuläret och här ser vi att on submit, ska vi säga action är inte ifylld. Det är den första. Då skriver vi HTTP. Och då kan vi gå tillbaka hit och bara klippa och klistra. Eller hur? Då gör vi så. Då ser vi att jag ska prata med rätt ställe. Och så vad ska vi göra? Vi vill att vi ska kunna komma förbi den här spärren som JavaScript sätter. Enklast, vi skulle kunna ändra i JavaScripten och ta bort den. Men man kan göra det ändå enklare. Man kan bara göra så här. Vi kan ändra den till get istället. Man tänker, jaha, hur ändras det? Jo, vi kollar. Nu öppnar vi den här sidan i en webbläsare som vi har sparat lokalt. Öppnar den i Firefox då. Här är den som ligger på servern. Se HTTP Tor och så. Här är min lokala. Om vi kan tro om jag matar en bokstäver så går det fint. Och vi ser nu när jag skickar det här med bokstäver. Jag skickar med post. Då ser vi ingenting i querystringen. Men här har jag ändrat och nu skickar vi med get. Och man tänker, jaha, men om jag skriver siffror här, ja, det stoppas. Men titta vad jag kan göra. Jag kan skriva bokstäver. Och sen här uppe kan jag gå in och ändra rakt här. 1, 2, 3, 4, 5. Och det bläddrar förbi. Grejerna har skickats. Det går förbi. Finns andra sätt som ni säkert kan laborera med själva. Man skulle kunna ta bort JavaScriptet helt från vår lokal variant som inte fungerar. Man kan även stänga av JavaScriptet i en webbläsare. Så skulle vi komma förbi. Och i slutändan kommer vi till den punkten att jo. Men på serversidan då. Och då har jag faktiskt i koden exempel som läggs ut. Här är den koden som ligger på servern. En liten call att man ska även validera på serversidan. Och då kan vi kolla den. Det kommer att funka fint. För även om vi skulle stänga av JavaScript här. Stänga av all JavaScript. Då går det fint med sånt. Jag skickar bokstäver. Jag måste ladda om den. Och här ska vi också spara så att det funkar. Jag glömde. Så. När jag skickar bokstäver går det fint. När jag skickar siffror så stoppar jag den. Och det är grejen. Även om jag har stängt av JavaScript så att klientkollen inte fungerar. Då har jag stoppat på serversidan att det kommer förbi. Eller har jag det? För tänk om jag gör så här. Nu skickar jag med git. Om vi kan testa snabbt här. Bokstäver går fint. Siffror. Stoppas den. Här när jag skriver så. Oj, siffror ska det vara. Så kommer vi förbi. Och varför det? Ja, då har vi skickat siffror trots att JavaScript är avstängt och vi har även kommit förbi spärren i koden. Jo, eftersom jag har ändrat här.
har jag ändrat att metoden får skicka i git, men i vår PEP-kod så kollar vi bara post. Då var man tvungen att göra en sån här grej i detta fall. Eller lägger vi till. Oj, inte för många. Och det jag vill visa att det är väldigt svårt att gissa på alla möjliga hackningssätt. Och så kör vi igen. Och så skriver vi bokstäver. Det går fint. Och så fuskar vi där med bokstäver. Eller siffror. Direkt i git. Och då fångar vi det ändå. Även om de hackar på git och post. Så här har vi sett ett exempel. På hur man kan ladda hem. Här ligger det på servern. Lokalt ett formulär. Ändra hur man vill. Git, post, ändra parametrar. Om det var hidden field så skulle vi istället kunna mata in någon annans personnummer. Om de är så dumma att laga en personnummer i ett gömt fält i en HTML-dokument. Eller kontokortsnummer eller liknande. Och som ni läser er till i kapitel 3 så har mycket sådant hänt. Att de lagrar väldigt mycket data i formulär som klienten kan själv gå in och redigera och förstöra. Jag vill fortsätta prata med en data då. Då har vi sett den, hur enkelt det är. Då får ni gärna prova och göra själva. Att anpassa så. Det finns två sorters varianter av en data man ska tänka så. Det finns användargenererad en data, det vill säga webbläsaren låter använda direkt bestämma vilken värld den ska vara iväg, klassiska inloggningsruta, att de matar in sin användarnamn och lösenord. Och servern har inte en aning om det, vad det är som kommer. Man vet ungefär former på hur det kan se ut till exempel. Men annars är inte servern som genererar datan. Annars finns det data som lagras i ett formulär som genereras på serversidan. Och det kallas för servergenererad endata. Och där uppstår de här tillfällen där de kan lagra en kontokortsnummer, ditt kund-ID hos just det företaget eller liknande, ISBN-nummer för böcker och så vidare. Och det är inte tänkt att användare ska modifiera de här uppgifterna. Men det görs ändå. Och här har vi ett exempel på användargenererad endata. Och som jag sa, du har ett vanligt textruta, input type text, för ett användarnamn, en för lösenord och sen en stort textarea för adressen. Och då genererar användaren den här datan som skickas till servern. Exempel på servergenererad endata. Här är några. Du kan ha dem som en query string, parametrar i en URL. Så efter frågetecknen har det ID lika med en siffra. Och då har servern skapat detta för att peka ut vilken ID just du har i detta sammanhang. Olika drop-down-listor som genereras på servern. Du ska välja länder, postnummer, telefonnummer, vad det nu kan vara. Checkboxar och alla gömda fält är samma sak. Att servern har genererat värdet i de här fälten. Så att när du ska klicka så har de redan bestämt att du är en female eller male. Och här skulle man kunna ändra till alien eller ingen kön eller någonting. Om man skulle lära hem den lokalt. Och då gäller det att servern kontrollerar att det som kommer med är enbart female eller male. Och samma sak med user ID. Att den ID som kommer tillbaka är den som vi har skickat helt enkelt. Om vi har skickat till användare ID 194423. Så när den kommer tillbaka så får vi kolla igen en gång till. Var det 194423 som skickade tillbaka? Och sen till sist, även i HTTP-headers, i kakor och så vidare, så kan man lagra olika data som servern genererar och skickar till klienten. Problemet handlar i stor del om din
pålitlighet eller tillförlitlighet man kan lägga på användaren. Ja, det är många webbutvecklare som inte inser att det finns. Man kan aldrig lita på dem. Man måste tyvärr per default inte lita på användaren och bara förutsätta att datan som kommer är fel. Och bara ha, som vi kommer prata om sen med whitelist och blacklist, bara ha ett begränsat antal godkända inparametrar. Problemet utstår att användaren på klienten har full kontroll över sin dator och allt som skickar dem, och vi kan inte på servern göra något åt det. Den personen på klienten kan analysera och ta isär och leka med allt som skickar dem. Alla hiddenfält är inte hidden för 5 öre. Det är bara att gå in och ändra. De kan ta del av all kakas och sen kan de manipulera vår JavaScript precis hur de vill. Så att modifiering av all den här sorten är inte ens så svårt. Man behöver inte vara en superduktig programmerare på något sätt för att uppnå katastrofala händelser på en webbserver. Och enkelt uttryckt i den sista raden där, det är bara att det finns ingenting som heter client-side security. Det finns ingen säkerhet på klientsidan. Helt enkelt. Så kan vi prata om ett litet exempel här. Om vi tittar på den URL:en. Någon söker vi där. Somewhere.example. Har en index.php-fil. Och så skickar vi en query string. Med foo är lika med 1 och bar är lika med hello. Då skapar vi 2 variabler i vår PHP-script som vi hämtar med get förstås. Med foo och bar kan man hämta dem. Och foo får värdet 1 och bar får värdet hello. Inget konstigt, detta görs hela tiden. Men om vi tänker på om man skulle göra någonting mer känsligt. Om vi hade koden som står i andra punkten, om man hade rollen user role som administrator, då är admin lika med 1, och if admin är lika med 1, då får du göra saker som är av högre säkerhetskaraktär. Du får admin rättigheter helt enkelt. Och sen om de skickar den som en URL, så kan vi bara själva bestämma att is admin, lägger den är lika med 1, så kan vi skicka den här parametern till webbservern och ställa till det ordentligt. Då kommer vi till just den här som den lilla exemplet jag visade, att vi skulle validera en data. Vi måste både identifiera, konfigurera det som vi har tänkt och validera att datan är i rätt format, om det är siffror eller längden på en siffra eller om det ska vara text eller vad det nu ska vara. Allt måste kontrolleras. Både format och gränsvärden, längden och även eventuella null bytes som kan ställa till, som vi inte får glömma. Och det vi gör är att vi skapar kod på servern, olika funktioner, klasser, om det är mer avancerat, som validerar allt som vi ska godkänna. Och valideringen, som sagt, ska göras på allting för varje förfrågning. Och förutom kontroll av en data måste vi göra ett autentiseringsprov, authentication, min svenska är lite dålig på uttal där, så att den som skickar tillbaka datan, om vi har, om det är ett bankkontosystem, ett banksystem, har det personen som har konto 1, 2, 3, 4, 5, när vi pratar med den klienten måste vi alltid säkerställa att det kommer från den som är 1, 2, 3, 4, 5. Och då handlar det om lite om föregående föreläsning också. Att vi använder sessionsdata att kontrollera unika sessions-ID och så vidare. Så att den personen som har fått 1, 2, 3, 4, 5 det kontot skickar tillbaka och inte manipulerat formuläret och det är verkligen den personen. Men då är det på serversidan att vi har den kontrollen. Och hantering av den här felaktiga endata som skickar. Vad gör man när man upptäcker det? Vi har gjort vår kontroll och upptäckt, ja, här kan man något fel. Om det använder genererad endata, till exempel de har använt fel lösenord, då brukar vi visa upp i formuläret att du har angett fel lösenord, försök igen. Något sorts felmeddelande.
för att kontrollera att nej, du ska göra fel helt enkelt. Ja, det är inget ovanligt. Det händer. Det måste inte vara elak senare överhuvudtaget. Men om det är felaktig server-genererad endata, det vill säga om vi har lagrat i drop-down-rutor eller i clickboxar eller i checkboxar och så, visa endata att de har ändrats. Till exempel om vi hade en radioknapp när man skulle välja kön, att man var man eller kvinna, och så får vi tomt, eller om vi får utomjording eller vad det nu kan vara, då vet vi att någon har laddat in vår kod, ändrat och med flit försökt att hacka den på något sätt. Då vet vi, när vi fångar upp dessa fel, servergenererad endatas fel, att någon försöker hacka oss. Detta borde loggas. Loggas deras IP, tid och så vidare. Kolla hur ofta det händer. Eftersom vi vet att en hackningsförsök pågår. Om vi hittar ett mönster i detta så kanske vi ska föra det vidare. Och så vidare. Och sen även visa ett kort felmeddelande. Och kanske informera även personen att ja, något gick fel i inmatningen. Incidenten har inloggats på grund av att det var lite suspekt och så vidare. Det som man inte kan lita sig på är att validera endata på klienten, det vill säga JavaScript. Den görs, jag har sagt detta många gånger, JavaScripts validering görs för att en, minska webbtrafiken och utöka användarvänligheten. Det vill säga att användaren får väldigt snabb respons på att nej, jag ska göra fel lösenord. Eller nej, jag har fel format på e-postadressen. De glömde snabel A. Eller vad det nu kan vara. Enkla grejer som kan snabbt hanteras på klienten. Men återigen, den kan man aldrig lita sig på och måste upprepas på riktigt på serversidan. Och det som man aldrig ska göra är att när man väl upptäcker att något blev fel, man ska inte försöka åtgärda felet och ta emot datan ändå. Man ska enbart kasta, inte ta emot alls. Inte rensa data och ta emot på något sätt. Och det finns två angreppssätt för den här filtreringen, valideringen av din data. Du kan göra en whitelist eller blacklist. Whitelist handlar om att du skapar en vit lista, som det heter. En lista över godkända tecken. Och svartlista handlar om en lista över icke godkända tecken. Och de två punkter i under andra punkten, de här två sätt vi kan göra det. Man kan identifiera det dumma och ta bort det. Det är blacklist. Det är som man gör. Man hittar de tecken som är elaka och så tar man bort dem. Eller den andra, identifiera det snälla och ta bort resten. Det är whitelist. Första valet är intuitivt. Man tror man ska hitta det dumma att ta bort. Men det är den andra som man ska alltid jobba med. Det vill säga att i säkerhets- och webbprogrammeringssammanhang så ska man alltid utgå från en whitelist. Det vill säga du i förväg bestämmer att ja, i vår webbformulär i detta sammanhang så accepterar vi 0-9, A till Z, både stora och små och punkt. Eller vad det nu kan vara. Eller bindestreck. Och inget annat. Allt annat förkastas. Och det man gör är man säger man använder samma tänk som man har med brandvägar, att per default så är det dåligt. Man bara säger att om vi inte någonting som vi vet i förväg vi vill ha in, så förutsätter vi att det är något som vi inte vill ha in. Och det är så man ska jobba. För det kan uppstå problem i det här tredje området. Vi har ett område som vi vet de godkända saker, whitelist, och de icke-godkända saker, blacklist. Men så finns det tredje området, så det är okända listan, den här grå listan. Vi vet inte riktigt vad det är. I blacklist-sammanhang så förutsätter du att tecken som kommer därifrån kan vara okej. I whitelist-sammanhang så förutsätter vi att tecken som kommer från den här gråa listan är alltid inte okej. Och det är ett mer säkert sätt att attackera värderingsproblemet av endata och hur vi ska hantera. Autentiseringsproblem. Autentisering. Det handlar om att hantera
tillgång till våra tillgångar, access till våra tillgångar, man säger det så. Vi är autentiserade av vem som pratar med servern och får tillgång till olika saker. Och servergenererad endata, det är det som servern tillverkar och lägger in i webbformulär. Handlar väldigt ofta att hantera dessa olika tillgångar. Och sen om någon går in och ändrar i ett webbformulär olika delar av servergenererad data utan att vi autentiserar att personen är rätt, att det är som kommer som vi har tänkt oss, så skulle de kunna få access till något som de inte har tänkt sig, någon annans konto eller liknande. Och det finns ett exempel som tas upp i kapitel 3 där just detta hände. Ett webbsida eller webbapplikation för en bank. De lagrade servergenererad data, lagrades i en drop-down-ruta, det vill säga select option där. Både värdet, siffran till vänster och siffran till höger, man upprepade kontonummer. Och det är inget problem för den personen som faktiskt äger kontorna. Men de skulle ladda hem den här lokalt och köra den direkt, som en norsk tonåring gjorde i augusti 2000. Om manipulerade datan, han manipulerade value, värdet, till något annat, så fick han tillgång och kunde se andras konto. Vilket är farligt om man skulle skriva ett program och köra detta och lagra andras kontonummer och så vidare. Och ett enkelt sätt med autentiseringsproblemet. Att den som frågade efter en viss konto genom en value var inte den som hade den value från början, det vill säga de ändrar i den servergenererade koden. Hur ska vi skydda servergenererad input, endata? Det finns många sätt att göra det, men skicka inte data till klienten. Bara när du måste. I de flesta fall så kan du lagra mycket av den informationen på servern i sessionsvariabler av olika slag. Till exempel så skulle vi kunna lagra, vi kan bara visa upp någons kontonummer, men vi måste inte ta emot den igen av klienten. Vi tar bara emot den från sessions-ID som ligger på servern, och den är svårare att komma åt och manipulera. Och sen, som vanligt, vi validerar formulär varje gång den skickas och används. Och gör autentiseringsprov. Vi autentiserar att det är just den sessionen som anropar som har rätt att skicka data. Och sen vi kan använda indirekt åtkomst till data. Och vad börjar med det? Med indirekt åtkomst så ser vi här att vi använder olika labels, etiketter istället för riktig data som jag syftade på alldeles nyss. Att den får värdet 1 och 2. Och så ser man bara kontonumret. Och så vi har koll på att 1 och 2 vad de motsvarar på webbservern. Så att ingen kan manipulera och skicka med en påhittad kontonummer och komma åt någon annans. Och då i detta fall, om vi hade 1 och 2, så skulle det vara en array som lagrade de riktiga kontonummer med 1 och 2. Och så länge vi har det som bara visar upp en etikett och ingenting som man kan ändras, så skulle det inte ställa till det på något större sätt. Sammanfattningsvis. Det finns ett antal olika sätt för att säkerställa endata. Helst, man kan säga först, ska man alltid validera allting varje gång det efterfrågas. Förutsätta att besökaren vill och kan ställa till det. Och när man har validerat ut allt man kan, man ska även se till att så mycket som möjligt behålls på serversidan. Att du skickar bara det du måste till användaren. Och allt annat ligger i sessioner på serversidan. Och man ska se till att alltid ha koll på alla tänkbara källor till en data. Det vill säga kakor, query strings, postdata och så vidare. Och att allt kan modifieras. Som jag visade i mitt exempel, att även att du skulle ha löst att om användaren stängde av JavaScript och så vidare, så måste man även tänka på att de skulle kunna ändra hur datan skickas, det vill säga via post eller get och så vidare. Och det måste man alltså också ta hänsyn till på serversidan.
Man måste även inse att data passerar den här osynliga säkerhetsbarriären som den kallas i boken. Och att flera olika valideringstest kan behövas. Det kan alltid finnas något som man har glömt. Och sen återigen, så mycket data på server som möjligt. Där är den skyddad. Ja, jag tackar för mig den här gången. Så ses vi i nästa pass.